Varmt välkomna till dagens webbinar som kommer att handla om att presentera Svanens nya reklamkoncept och hur ni företag som innehar en Svanlicens kan delta som en aktiv kampanjpartner 2025. Jag heter Christian Kvarles van Ufford och är marknad- och kommunikationschef på Svanen. Innan vi börjar detta webbinar vill jag rikta ett stort tack till GS1 Swedens studio att vi får vara här och speciellt Henrik som är bakom spakarna. Vi kommer under cirka 45 minuter att gå igenom bakgrund till det här upplägget. Vi kommer också att presentera våra partners, reklambyrån Forsman Bodenfors och partnern också Hearts & Science. Men också för er som är nya så kommer vi ha en liten kort introduktion till Svanen. Därefter kommer vi också presentera kampanjkonceptet och vilka mediepaket som det finns att välja emellan. Och vi kommer också vara tydliga med vilka konkreta värden det här kommer att generera för de som deltar i kampanjsamarbetet. Och sen kommer vi att avsluta med att berätta om arbetsprocessen, tidsplanen och nästa steg. Men först lite till bakgrunden. Vi har ju faktiskt gjort det här tidigare med stor framgång. Vi började 2015 med Rädda världen lite grann varje dag, där vi då under 2 år körde det kampanjkonceptet med ett stort antal av er licensinnehavare. Och vi fortsatte sen med Svana som vi körde fram till 2022 med ett stort antal licensinnehavare också. Och alla de här kampanjerna vi gjorde mätte vi och följde upp och visade på konkreta väldigt goda resultat. Så jag hoppas ju att vi kan göra om det här igen. Men innan vi går igenom hela det här upplägget så ska vi presentera då Forsman Bodenfors. Så varmt välkommen Cecilia upp på scenen. Tack så mycket. Forsman Bodenfors är ett globalt kreativt kollektiv som finns i Nordamerika, Asien och Europa. Och i Sverige så har vi kontor i Göteborg och i Stockholm. Och vi tror på idéer som skapar förändring och kreativitet som löser affärsutmaningar och skapar tillväxt. Och i snart 40 år så har vi hjälpt ambitiösa kunder att hitta nya vägar att skapa tillväxt i ett nära partnerskap och samarbete. Och idag gör vi det med Svanen för er för att presentera det kampanjkoncept som vi har arbetat fram tillsammans. Och nu lämnar jag över till Björn Lindgren på Hearts & Science. Tack Cecilia. Jag heter alltså Björn Lindgren och är vd för mediebyrån Hearts & Science. Vi är en relativt nystartad byrå i Sverige. Vi lanserades 2018. Men vi är en del av det globala nätverket Omnicom Media Group. Och vi har idag kontor på samtliga nordiska marknader och europeiska marknader. Vi har arbetat tillsammans med Svanen i ungefär 2 år. Vi har lång erfarenhet från nordiska kundstrukturer och vårt erbjudande sträcker sig från strategi till planering, martech och en del produktion också. Och på högersidan här illustrerar vi att vi köper media i samtliga mediekanaler, allt från utomhus, tv, print, bio till de digitala disciplinerna givetvis. Vi visar också ett axplock av de kunder vi arbetar tillsammans med idag. Som ni ser är en hel del internationella varumärken som vill aktivera sig i Sverige och Norden, men även en del lokala varumärken. Så vi hoppas såklart få göra den här fina kampanjen ihop med er också. Med det sagt så lämnar jag över till Linnea som berättar lite mer om Svanen. Tack så mycket Björn. Ja, jag gissar att många av er redan känner till Svanen. Men det kan ju också finnas några nya ansikten här. Och det är alltid värt att påminnas om vilka vi är, vad vi står för. Och varför vi gör det vi gör. För det finns ju många miljömärkningar där ute. Men Svanen är en av världens tuffaste miljömärkningar. Och det finns några saker som skiljer oss från andra märkningar. Svanen har ett helhetsperspektiv. Och tar hänsyn till energi och klimat, farliga kemikalier, biologisk mångfald, resurseffektivitet och cirkulär ekonomi. Och de här stora miljöutmaningarna är en väsentlig del av vår kriterieutveckling. Våra kriterier utgår från ett livscykelperspektiv. Det betyder att vi tar hänsyn av allt från
produktion, råvara, användning, återanvändning och sen avfall. Och genom att vi tittar på helheten och på hela livscykeln så vet vi att vi inte flyttar miljöpåverkan från ett område till ett annat. Och vi är också Nordens officiella miljömärkning och arbetar på uppdrag av de nordiska regeringarna. Mm. Och varför gör vi allt det här? Jo, vi gör det för ett gemensamt nordiskt mål. Att vi ska guida konsumenter, inköpare och upphandlare att göra de miljömässigt bästa valen. Vi vet att det är svårt att göra de bästa valen. Och vi vill vara en guide så att du kan göra det bästa för miljön, klimatet och din egen hälsa. Men vi ska inte bara vara en guide och en hjälp för konsumenter, inköpare och upphandlare. Vi ska också vara det för er. Vi ska hjälpa företag att använda miljö som konkurrensmedel. Och hur gör vi det? Jo, vi brukar säga att alla har en relation till Svanen. Vare sig om du är konsument, återförsäljare, inköpare eller upphandlare. Alla har en relation till Svanen. Och det vågar vi påstå eftersom vi regelbundet genomför Nordens största konsumentundersökning inom hållbarhet. Och den visar att så många som 97% av de svenska konsumenterna känner till Svanenmärket och 95% av de nordiska. 64% av de nordiska konsumenterna som känner till Svanen, och det är ju väldigt, väldigt många, brukar också titta efter märkningen när de ska välja bland produkter. Och 76% av svenska konsumenter tycker att Svanen gör det enklare för dem att göra miljömässigt bättre val. Och de här siffrorna visar att Svanen har kännedomen, trovärdigheten och att Svanen placerar sig i människors medvetande som ett bra val för miljön. Och det här ger ju er, licensinnehavare, en otrolig kommunikationsmöjlighet. Och det är den möjligheten som jag ska berätta mer om nu när jag går vidare till kampanjkonceptet. Vi har ju valt en strategisk inriktning eftersom vi vet att det är svårt att göra det bästa valet för miljön. Så har vi valt som strategisk inriktning att inte tynga ner människor med ännu ett gäng pekpinnar. Istället ska vi lyfta fram varför Svanen är det bästa valet genom att visa upp hur vi arbetar och det breda utbud av varor och tjänster som är Svanenmärkta. Och det har vi gjort genom taglinen Svanen, svår att få och lätt att välja, som ju supertydligt positionerar Svanen som det strängare miljömärket samtidigt som det visar att vi gör det lättare för konsumenter i vardagen. Och det har vi också gjort genom konceptet The Voice of the Applicants. Och i det har vi då berättat Svanens historia genom korta utdrag av anonyma karaktärer i form av varor och tjänster som har försökt bli Svanenmärkta. Och då inte genom de som har lyckats utan genom de som inte klarat de tuffa kraven. Och det har vi gjort av flera skäl. Men ett skäl är att det blir mycket roligare. Och ett annat viktigt skäl är att genom att vi visar upp dem så positionerar vi också Svanen väldigt tydligt som en miljömärkning som är svår att få. Och så här det sett ut och låtit. Alltså man är ju ganska trött på de här Svanen. Alltså, förlåt mig, men vad är en livscykel? Jag vet inte. Nej, men de sa att jag torskar på kemikalierna. Kassa för hälsa och miljö. Sen frågade de om min förpackning gick återvinna.
Jag sa nej. Och varför undrar de om hur jag tillverkas? Jag fattar ingenting. Svanen är bara ett gäng nördar som ställer för många frågor. Sjuka miljömuppar. Ja. Och som ni ser väldigt tydligt så är några viktiga ingredienser i konceptet är att vi har produkter som görs till talande karaktärer. Vi har ögonblick när man vill tala ut. Och vi har den här speciella copyn där vi blandar fakta med en talspråkig känsla. Och vi vet ju också genom de kampanjmätningar som vi har gjort att det här är ett koncept som har skapat fantastiska resultat. Det har ökat kunskapen om svanen, det har ökat förtroendet för svanen och det har också ökat andelen som väljer svanen eller som uppger att de väljer svanen i butik. Men om vi nu ska använda samma koncept och samma ingredienser för att lyfta fram de som faktiskt klarar det, hur gör vi det? Jo, då vet vi att det ligger ju verkligen heroiska och viktiga insatser bakom varje märkning. Och det vill vi uppmärksamma. Och hur vi gör det, det ska Jesper och Emily från Forsman Bodenfors berätta mer om. Tack. Tack, Alinka. Hej, hej. Hej, hej. Ja, det är vi som är alltså Jesper och Emily. Och vi ska börja med att utveckla det här som vi precis har tittat på. Om det tidigare konceptet, eller det konceptet som ligger sen nu, kallas för The Voice of the Applicant, så kallar vi det här greppet för The Voice of the Approved. Det är ju vår idé. Det är ju kommentarer efter segern. Det här är ju liksom, det är ju en prestation det här som ni har lyckats med. Och det är klart att man vill kommentera en sån prestation som i egenskap av att det är en seger. Och ja, ni ser ju vart vi är på väg. Det är ju sportreferens i det här. Vi tänker på samma sätt här, att det är korta delar av intervjuer med de här karaktärerna då, det vill säga era produkter, i form av produkter och tjänster. Det ska vi också återkomma till exakt hur det kan se ut. Och de här karaktärernas då reaktioner efter att de har lyckats med bedriften att få en svanenmärkning. Som sagt, med en tydlig sportreferens i. Och varför då? Jo, därför att det är ju det här, alla kan ju känna igen det här sportreferensen. Det här är ett univers som är väldigt rikt på känslor. Det är ofta ganska, det blir ofta lite skevt när de pratar och det är lite, det är väldigt emotionellt och det blir roligt för det är folk som inte alltid är så bra på att prata men som är väldigt engagerade i det de gör. Det kan bli kul tror vi. Och det är framförallt, det handlar om att snabbt etablera att det här är en stark prestation på både visuellt och språkmässigt sätt. Och precis som i förra kampanjen så får vi då möjlighet att lyfta fram och också kommunicera vad det är som faktiskt är tuffast att klara av. Just för er, i ert fall, så väljer man ut den del av processen som var svårast att klara av olika skäl för att kvalificera för märkningen. Och det är ju för att positionera er som jäkligt bra på miljöområdet utifrån er nisch. Vi baserar den här kampanjen på verklig fakta som ni vill lyfta fram. Det får vi komma överens om vad det ska vara. Och vi kan redan nu säga att vi kommer se exempel här. Och då är det ju lätt att man kan ställa sig frågan, men vill vi verkligen prata om våra problem vi har haft? Vi kanske inte vill hänga ut samarbetspartners eller medarbetare. Nej, det är inte det som är syftet, utan man väljer det som blir bäst för att positionera det ni vill säga. Så här är principen.
man ser att det är ett och samma koncept, men som sagt en lite olika inriktning. Yes, och hur kan det då visualiseras? Och då, när man har tagit sig igenom det här maratonet, då är det ju ofta så att man hamnar på en presskonferens eller en situation där man blir intervjuad. Hur var det nu? Hur gick det till? Och hur klarar ni det här? Så vi ser en produkt här då illustrerad av ett diskmedel. Ni kommer se det här diskmedlet glida omkring i andra exempel. Men som är intervjuad på en presskonferens, sitter efter matchen eller prestationen och är riktigt taggad och får frågor av en reporter. Och det kan också vara andra situationer som är efter ett maraton, att man springer i mål på mållinjen eller att man står, man haffar någon som efter Champions League-finalen i spelargången och får några riktigt pustande svar. Ja, och hur, vi har touchat på det lite grann, vad byggstenarna är här. Det är en tonalitet det här som... Det bygger på att man krockar det här spontana talspråket, alltså när någon är fångad mitt, alltså precis efter mållinjen eller efter matchen. Och man blandar det här spontana pratet med en tydlig, gärna lite teknisk miljöåtgärd. Men det hela är ju uttryckt på ett väldigt konkret sätt. Så att som konsument så får du väldigt snabbt en känsla för att ah, det är just den här grejen som de har gjort som verkligen gjort skillnad. Vi kommer se några exempel på det. Vi kommer också här i snabbt måste vi förklara hur det här visualiseras. Därför att det beror ju på, som sagt. Det är ju så att vissa av er har inga fysiska produkter att visa. Man kanske inte är en, vad ska jag säga, en målarfärg eller ett diskmedel som vi visar. Utan man kanske är en tjänst. Det kan vara ja, finansiella tjänster eller större produkter som man har. Och så tänker man, åh, hur ska vi kunna visualisera det här i ett sportsammanhang på en presskonferens eller så. Och hur ska vi visa vår produkt? Men det är inga problem, för vi kan skapa tydliga symboler för er som också visar en tydlig avsändare. Det är ju viktigt att avsändaren är tydlig, att man ser att det är ni som har gjort den här prestationen. Då kan vi gå på nästa, så tittar vi på exempel. Som till exempel ett byggföretag eller så, kan ju, man kan använda en bygghjälm, bra attribut som visar tydligt. Har vi hotell, det kan till exempel illustrera med en stör ej-skylt eller en rumsnyckel eller något liknande. Och som finansiella tjänster kan det göras på det här sättet med en graf. Sen har vi också större produkter som man tänker att man har inredningar eller så, där det är viktigt att det kommer fram att det inte är en liten produkt. Då kanske vi får vara på en mållinje där man har sprungit i mål. Så det är ett exempel till. Andfådd köksö. Ja, och så ska vi gå igenom kampanjenheter, och det är ju exempel. Det är för olika kanaler, digitalt och utomhus och sånt. Det finns ju flera grejer eller kanaler man kan befinna sig på. Och det är ju någonting som vi diskuterar tillsammans och med Hearts & Science som gör upp ett paket som funkar. Ja, vi kan ju börja med en gång, för att det är ju, det kanske alla har på känn att det här kan ju bli ganska roligt ljudmässigt. Så vi börjar med hur man skulle kunna göra ett ljudmanus som naturligtvis kan vara antingen om man väljer att boka audio, radio, eller som ljudmanus till rörligt. Det här skulle kunna vara då intervjun efter matchen där man har reporten som håller, eller man ser, man hör rösten bakom mikrofonen som hålls fram. Med reporten som säger så, diskmedel, det var en tuff match, men ni hämtar hem svanemärkning. Kan du beskriva dina känslor just nu? Och produkten då, andfådd, glad. Alltså första halvan fick vi gå på defensiven. Vi var verkligen tillbakapressande. När det gäller livscykelperspektivet, det var typ bam, är allt nedbytbart och boom, hur kan vi göra det drygt och resurseffektivt och pang.
förpackningen återvinningsbar. Men vi kämpar längs hela livscykeln och vi satte alla kriterier på slutet. Och vi är så glada, vi är så glada. Och så kommer voiceover, svanen, svår att få, lätt att välja. Så att så kan man göra. Den kan naturligtvis göras olika lång, den kan göras väldigt kort, men optimalt naturligtvis är ju det här att man kan få lite känsla i det, i den här längden. Vi har också, här ser vi ju sen hur man kan göra de här citaten som korta rubriker. Exemplet här igen med diskmedel. Då har man plockat ut en del. Efter ett byte till återvinningsbar förpackning vänder vi matchen på miljöområdet. Svanen får svår att få, lätt att välja. Så här kan man också göra när man vill ha liksom flera textplates som byts av i digitala format. Man kan också, så här ser det ut om man liksom sätter ut en samling, sätter ihop flera samtidigt. Exempel, till exempel målarfärgen säger det var ett tufft lopp i uppförsbacke, men satsningen på hållbar tillverkning av pigment tog oss hela vägen in i miljömålet. Levande ljus som säger vill du gå vidare i kvalserien, är det bara pannben och förnybara råvaror som gäller? Och så vidare. Det är ganska kul att leka med det här tycker vi. Och det gör vi ju gärna. Det är en outsinlig brunn. Ja, precis. Här har vi golvprodukten som vi slog ur underläge, men vi höll tätt bakåt mot kemikalier och kontra med återvinningsbara material. Matbutiken där kassen säger det var mjölksyra på upploppet, men vi kämpade in försäljningsandelen med ekologiska livsmedel. Och så vidare och så vidare. Ja, och här är det ju en lite större produkt då. Då är det lite svårt att trycka ner sig bakom presskonferensens bord. Då är man i spelargången med sängen som säger att motståndet var tufft, men vi lyckades kämpa bort alla farliga kemikalier. Och exempel i sociala kanaler där vi har feed-annonsering och story. På samma sätt. Och de här kan ju vara rörliga naturligtvis och med ljud och så. Yes. Och när det gäller till exempel för YouTube eller online video, YouTube, så är det ju olika längder och så. Men det är ju samma sak att det kommer vi överens om och diskutera vad som funkar bäst i hela paketet. Vi kanske ska lägga till bara att det rörliga, det är ju inte så jätterörligt. Det är mest att det är lite levande, de här mikrofonerna kanske liksom hålls fram. Det är någon som håller micken och den rör sig och kanske råkar knuffa till den här produkten lite grann. Men det är charmigt, rörligt. Så. Ja, och sen egna kanaler. Det finns väldigt mycket ytor som man har kanske. På en, här som på en byggarbetsplats, en stor fasad som är täckt av en byggställning. Härligt med en jättevepa eller att man till exempel i skyltning inne i butik eller så kan man jobba på det här sättet med skyltar. Det här är ett exempel. Sen har vi också i sin alla i minsta form, även om man inte gör någon sån här foto- eller filmproduktion, så kan man också göra på det här sättet med satta rubriker. Och fast visuell lösning så att säga som man kan använda i sina sociala kanaler till exempel. Och då är ju tre satta copies här. Ja men precis, och då sätter man det och så väljer man den som tonalitetsmässigt känns närmast där man själv är med sin verksamhet och vad man vill ha för typ av framtoning. Mm. Det här det hamnar ju sen i olika mediepaket som nu Carl på Arts and Science och Martina hos oss ska prata mer om. Tack så mycket. Tack. Kul. Vi ska nu som sagt gå igenom och prata lite om olika typer av mediepaket och hur man faktiskt kan komma ut och börja kommunicera att man har blivit certifierad eller kommunicera kring sin certifiering. Precis. Och som Jesper och Emily sa så vill ju vi att alla ni licenstagare ska vilja vara med på tåget och i den minsta formen då så har vi tagit fram ett minipaket med tre satta copies som ska kunna representera er alla, de är så pass generella och en bild med svanenmärket som kan se ut så här.
Och det här kommer man kunna använda i sina egna sociala kanaler och det kommer gå att ladda ner på svanen.se. Yes. Nästa paket, det lilla paketet, är ju för de som vill även komma ut och kommunicera även i köpt media kring sin certifiering. Och egentligen i samtliga paket så ingår det ju, ja, du kan ju nämna lite vad det ingår i form av. Ja, men precis. Från och med det här paketet så kommer vi ta in er karaktär, produkttjänst som vi då karaktäriserar in i studio med lämplig bakgrund och vi kommer filma den och fotografera så att ni ska kunna använda den på ett bra sätt och varje karaktär kommer också ha sin egen unika voice-over, alltså röst. Exakt. Och likadant så kommer det ingå i varje paket att vi skräddarsyr medielösningar, målgruppsanpassningar, uppsättning och optimering av kampanjerna samt en kampanjerapport efter avslutad kampanj. Och på den här första nivån så ser vi egentligen att man uteslutande kommer gå i sociala kanaler, meta. Vi säkerställer en räckvidd och en målgruppsanpassning ut mot målgruppen. Vidare till mellanpaketet. Då ser vi egentligen utöver de sociala kanalerna. Grunden kan vi säga egentligen ingår i, fortsätter ingår i samtliga paket med målgrupper, produktion av material och så vidare. Men här ser vi även att vi kan göra en addering i form av displayannonsering och även YouTube-kampanjer. I displayytor så ser vi helst att vi jobbar även med rörligt material då det är någonting som tenderar att fånga uppmärksamheten och ge en större attention än vanliga standard helt stilla material. Och på YouTube så ser vi att vi gärna jobbar med tvingande kampanjer för att säkerställa en time spent ut mot målgruppen. Periodmässigt så ser vi ungefär en 3 veckor man jobbar med kampanjen och det är uteslutande här digitala kanaler som vi jobbar med. Vidare till det stora paketet, då ser vi egentligen att vi även kan addera till andra typer av medier utöver de digitala kanalerna. Det skulle kunna vara digital utomhusannonsering för att säkerställa en räckvidd och frekvens ut mot målgruppen. Och detta är också ett medieslag som vi ser fungerar väldigt bra i kombination med andra medier. Det fungerar bra som ett komplement just för att det stärker upp, addera till en global kampanjfrekvens och säkerställa egentligen att budskapet kommer ut mot målgruppen. På den här budgetnivån så ser vi dock att man får göra någon form av urval av städer om man vill komma ut och kommunicera på det här viset. Det skulle exempelvis kunna vara Stockholm, Göteborg och Malmö. Och fortsatt så kollar vi på en period på ungefär 3 veckor här. Och i de här digitala utomhusytorna så kan vi också jobba med rörliga element. Excel-paketet är ju för de som vill slå lite på stora trumman. Vi ser en något längre kampanjperiod, totalt kanske en 4-5 veckor ungefär. Och ser att vi kan addera till exempelvis tv-annonsering hos något av kanalhusen. TV är ett media med en fortsatt väldigt hög räckvidd ut mot målgruppen. Det ses som ett prestigefyllt och trovärdigt media samtidigt som det också har en bra attention som kanal. Likadant så ser vi att vi kan addera till audio som kan komma ut antingen i digitalt ljud eller radio exempelvis. Och just den här kombinationen av ljud och visuellt material är någonting vi ser fungerar väldigt bra. Att addera till fler kontaktytor ut mot målgruppen kan egentligen stärka hela budskapsförståelsen och minneseffekten av kampanjen. Och ser vi till utomhusytor så kan vi även här se över andra typer av utomhuslösningar. Det skulle kunna vara sådana här serier i tunnelbanan exempelvis för att komma ut och synas på det sättet. Och det var väl egentligen de summerat de 5 stycken olika mediepaketen som vi har tagit fram. Det ska också sägas någonting här att exakta kanalval och uttag det görs individuellt baserat på behov. Och man ska heller inte stirra sig allt för blind på de olika typerna av budgetnivåerna utan allting går ju att anpassa efterhand. Ja.
Ja, och då tackar vi så mycket för oss. Ja, och lämnar över igen till Linnea och Christian. Jajamän. Tack för det, Hearts and Science och Forskning Bodenfors. Jag hoppas att ni har haft lika roligt som vi har haft. Jag har suttit och fnissat i soffan. Att det är jättespännande. Vi ska också vara tydliga att inför de här kampanjerna vi gör så kommer vi ha kampanjerna för själva svanen, den som vi körde nu tidigare. Så att vi är tydliga med det också. Men vi vill också vara tydliga med vilka värden det här kommer att ge för er som kommer att delta som kampanjpartner. Först och främst så erhåller ju ni en kommunikationsrättighet. Det är alltså Svanen som gjort den här investeringen tillsammans här nu med Forskning Bodenfors och Hearts and Science. Och det här innebär att ni kommer kunna kommunicera det här fritt i era egna kanaler. Mediestrategi som vi kunde se kommer ju också ingå i paketen. Och sen de här kreativa uttagen kommer ju skräddarsys och anpassas specifikt för just er vara eller tjänst. Och sen, ni kommer få samarbeta med Linnea, mig och hela gänget här på Forsman Bodenfors och Hearts and Science. Det tror jag kommer också göra att det blir ett kul samarbete. Tack. Och sist men inte minst så kommer vi kvalitetssäkra alla copies, alla budskap så att det här ligger helt rätt i linje med hur våra kriterier är satta. Precis. Och nästa då, vad händer? Tidsplan och processen framåt. Ja, det här är ju startskottet kan man säga, det här webbinariet som vi har idag. Men sen kommer vi vända oss till er och ni får ju såklart vända er till oss också och boka möten med er där vi kan berätta mer om den här möjligheten och så småningom kanske ro i hamn ett avtal som ni då skriver med Forsman Bodenfors och Hearts and Science och börja planera för det här roliga vi ska göra. Och ni kommer att ha två möjligheter att göra det här. En gång i Q1, och då siktar vi på februari 2025. Och den andra gången blir i Q3 2025. Så två gånger kan ni göra det här. Sista dagen för att bestämma sig för att bli kampanjpartner i första vändan är 31 oktober. Och har ni inte bestämt er än att ni vill göra Q3 också så har ni sista chansen 15 maj nästa år. Men så här ser tidsplanen ut. Vi börjar imorgon, säger vi. Nej, på måndag med att träffa er. Och sen så kör vi vidare med planering, produktion och medieköp och sen kampanjgenomförande såklart. Tack Linnea. Tack. Och vad händer nu efter idag? Jo, först och främst så finns den här presentationen tillgänglig i den här plattformen som ni är inne i just nu. Och sen så kommer vi se till att vi får till möten. Vi kommer börja boka in möten redan i juni, men flest möten tror jag kommer bli här mellan augusti fram till sista oktober. Så att det här kommer bli jättespännande tror vi. Den som ni kommer att boka möte med heter Caroline, hon kunde inte vara med här idag tyvärr. Så att har ni frågor kring själva mötena så kontaktar ni Caroline. Har ni frågor kring själva reklamkampanjkonceptet så är det Linnea. Och är det mer strategiska frågor så går det såklart bra att kontakta mig. Så att ett stort tack till hela gänget som har varit med idag på scenen. Stort tack till dig Linnea, tack till Henrik bakom spakarna. Och så hoppas jag att vi ses snart igen på ett möte på Teams eller ett fysiskt möte. Så stort tack. Tack och hej.